Jag är med för fan, nu kör vi. Ja. Okej, oj jävlar. En lite trött hus. Lilla röda bakom det här stora. Ja, träff! Träff! Kom kvar till dig. Okej, jag kör. Jag pushar fram till vita här närmast. Okej, jag kan tänka dig. Ja, en bakom trippel och en bakom det här lilla röda huset här. Nej, vad fan. Nej, vad fan. Hade han ju mitt i. Ja. Gick det bra? Ja. En kvar på vänster. Det ska ligga en någonstans på den sidan fortfarande. Och David, han är lilla röd där bakom. Ah, träff! Träff! Så, en laddar då. Nu är den där. Varför springer du bakom mig? Ja, du, det trivs. Ja. Skjut en, ja. Skjut en? Jag får skjuta en, du. Nej. Ja, du måste göra det. För det? Jag måste skjuta en. Jag måste skjuta en? Ja, annars skjuter jag dig. Nej, jag vågar inte. Nej, Gordon! Nej, det var Gordon som började. Vad var det, Gordon? Jag tror det är Seb, han sköt inte. Ja, skjut. Vad fan? Bakom rödtornen. Här hänger med. Vad fan tar vägen? Rickard är detektiv, han håller mig i ryggen. Vad tog sen vägen? Jag är executioner här så att... Jag är fan bödel. Är du nöjd? Nej, jag är bödel. Jag är sjuk. Va? Då. Där var han. Ja, vad var det då? Var du röd? Ja. Ah.
You did. Va? Jag sa, om du är trött, då hjälper jag dig ändå. Jaha. Så, För det? och för det är mycket roligare om det händer något. Ja, jo. Ska du gå runt och säga så till allihopa? Vända alla mot alla. Vi syns sen. Just det. Va? Är det samma skjut med M4 som har skjutit samma AK? Ja, just det. Ja, det var Jakob. Just det. David är fan alltid. Till och med när han inte är det så är han det fan. Rickard, får vi skjuta David? Han är alltid. Lugna oss med det där. Hittade du den på 5:an? Fan låg den då? Inte sikta för fan, det är fult att sikta. Va? Hittade du den? Vad är det som står? Det är exakt hur det står. Den där, den är farlig. Det är nog tredje bär egentligen. Vadå? Det är nog tredje bär egentligen. Tror du? Ja. Inte tändare då? Knallprova grej. Okej, man kan trycka av sig. Sköt efter ett tag. Där dog du. Min. Han hade inte träffat mig, han hade ingen skott igen. Gjorde du? Var det skott igen då? Jag kände ingenting i alla fall. Okej, då är jag död då. Okej, då är jag död. Jag var död. Hur kunde jag inte känna det där? Ja, där ligger den. Varför det? Jag har ingen. Här då. Vad fan? Vi drar. Rickard, han tar med oss kvar till vagnen. Är du död? Redan? What the fuck? Det var Jakob, jag tror på mitt kommando. Jaha. I see. Sen bara. Oj, den här. Vad fan? Den här ja. Jag lossnar hela tiden. Nu är det jag som bestämmer här. Jag bestämmer här, du kan skjuta om ni vill. Va? Ska du skjuta den? Gör som ni vill, skjuta. Nej, jag tänker inte skjuta den. Jag vet. Ta det lugnt med David. Vad gör du? Ja. Jag vet inte ens en tredje. Jag vet inte vad som hände. Just. Det där var inte så jävla smart. Nej. Aj då. Nej, men vad fan. Han snödde ju mig på helvete. Nej, Rickard var röd. Nej. Frågan. Rickard är detektiv. Ja, vanlig. Nej, det går det som detektiv. Frågan går det vad han är för någonting. Han börjar för... Jag är här. Jag är spöket, jag bara... Är det någon som har skjutit vapen eller? Ja. Men då får du sitta still, Marcus. Han körde lia, han sköt mig. Jaha, ja. Du är innocent eller hur? Ja. Är du innocent? Jo. Nej, fan. Hur man kan du det? Ja, jag avslöjade ju mig själv. Ja. Men det
sist det. Det är David har gått sen, det är David. Ja, rusch inte hit och rusch bort mig. Därför ruschar han dit. Akta David. Jag visste inte heller att du var. Det är lugnt, Marcus. Han är död. Är det någon som svart som lever? Ja, matchen är slut! Ja, matchen är slut.